1992. Rönnby, Västerås. Det var där allt startade. Det var här vi utvecklades. I idrottshallar runt om i stan. Och det har tagit oss från poolspel, seriematcher, kupper, tuffa slutspel, till att idag vara ett av världens bästa innebandylag med flera SM-guld i bagaget. Vi är en klubb som fostrar världsstjärnor. En klubb som ständigt utmanar om medaljer. Vi har alltid glädjen med oss. Vi värdesätter vår gemenskap. För kärleken till sporten. För att dela vår framgång. Och här står vi idag. Tillsammans. För nya guld. Tillsammans är vi Rönnby Tigers. Vi har alltid kämpat för våra minsta knattar, morgondagens stjärnor, dagens världsstjärnor, till livs levande legendarer.